Du är fnittrig. Hörru du, tugga nu. Det är klart, det är klart. Men hemma hos Jackström Marlene lägger sista handen vid städning och slutpiff medan Marie-Louise passar på att visa. Ärta. Ja. Nej, Walter. Jack har ju fått lära sig laga mat. Och jag hoppas nu att han ska vara lite Är du mätt? och laga mat själv. Nej men. Ska du säga hej till mamma? Näringsriktiga basvaror. De är fortfarande fulla med vitaminerna. Såna här ska vi ha. Det är någonting man ska satsa på för att skona miljön. Just det, ja. Och välkommen till ett nya fiberrika. Men morot i håret, Walter. Dessutom att Marlene också har lite